Det som är riktigt gott då. Ja. Stort glas med is och cola. Har Stort glas med cola och is. du Strike team en route to King's Row. 20 years after we won the war against the Omni. 20 years after we won the war. Your mission is to liberate King's Row. Bastion i detta. Good luck out there, agents. Best. Vi har det. Best. Null Sector has 3 anti-aircraft guns in King's Row. They need to be disabled before we can drop the payload. You each have a portable drone which can be used to hack the air defense. He doesn't seem like a very bright guy. We're planning to drop the payload in the courtyard by the clock tower. But you need to bring down the air defenses first. Deploy your utility drone to begin the hack. Null Sector is closing on your position. For your own safety, get behind the barrier. Team, heal up here. Good work. I've marked the next air defense node on your HUD. New energy signature up ahead. Probably a Null Sector bot you haven't come across yet. Hack underway. You're out in the open there. Be careful. Everyone, heal up. I've got you in my sights. You're exposed in your current position. Watch for attacks from all directions. Splashdown! Inside the cathedral. Thanks, Doc. Need some healing. Eradicator spotted. Get that shield down. Beam it down. You'll be so dumb, though. Beam it down. You'll be. Det är med han får streama, jag försöker streama nu. Men för någon jävla anledning vill du bara streama i 30 FPS. Faktiskt vill du inte ställa in dig med streama nu. Fan, vad inte. Varför inte? Nice! Varför livar alla?
Andy, vet du vem du vet Ben är, eller? Ja. Vet ni YouTube om du vet Ben? Han köpte en dator med i7 och GTX 950 och säger att han har världens bästa gamingdator. Nice. Strike team en route to King's Row. 20 years after we won the war against the Omnics, we were no closer to living together in peace. This is Morrison. Your mission is to liberate King's Row. Good luck out there, agents. They need to be disabled before we can drop the payload. You each have a portable drone which can be used to hack the air defense terminals. We're planning to drop the payload in the courtyard by the clock tower. But you need to bring down the air defenses first. Deploy your utility drone to begin the hack. Null sector is closing on your position. Please move behind the barrier. I have meat buns! My baby! Leave it down!
defense node on your HUD. Hello! Hello! New energy signature up ahead. Probably a null sector bot you haven't come across yet. Hack underway. You're out in the open there. Be careful. Commencing. Detecting significant null sector troops headed in your direction. Good shot! Inbound to the clock tower. Turret deployed. Dropship incoming. Har du kört den du ska köra själv då? Vilken? En påverk. Jag ska till Hampus. Nej, EU kanske. Om du gissar vad CD-data jag har fått 1070. Hur mycket? 5 och 6. Jag vet inte om jag har pricet. Det var du för att 10 och 2 på alla andra ställen. Pappa. 1070. Grafikkort. Hampus, är det lite bättre än mitt? 1070? Mm. Ja. Ja, det är lite bättre än mitt. Och han... Jag har 5 och 5 för det. Och ett 1080 som är mycket bättre. Kostar oss och så. Kolla om du har gjort den, för om du inte har gjort den så gör den, för du får en loopbox som du vinner sen. Vänta, vilken är det? Det är en sån, det är det vi körde innan, för att du ska köra själv, så ska du köra alla heroes. Ja, den har jag. Jag kör Bastion med den nu.
jävla roligt. Restarting the system. It should come back online shortly. Han ska ha 7-5 från ett 83-80 från Soulcat. Jag gör det. Åh, det är mycket sånt. Nej. Nej. Varför beställer hon inte bara ett nu, Andy? Jag vet inte. Vet du vem Emil Pettersson är? Ja. En bög jag gör med. Han gnällde äten att han ville köpa ett 970. Men sen så... Han kanske vill köpa om han inte har köpt nytt med vänner. Alltså mitt? Kanske det. Ja, men han är online. Det är ett problem. Skriv till han på Facebook då. Mm, jag ska fråga. Jo, herrejävlar. Alltså, hur dåliga är de? Detta är ett jävla rip. Vi har halva vägen kvar på payloaden och den har 15%. Ja. Ja, jag spelar jag bra. Okej, nu faktiskt. Jävla rip.
double it. Teammate down. It's nice to be appreciated. Strike team en route to King's Row. Twenty years after we won the war against the Omnics. This is Morrison. Your mission is to liberate King's Row. Samma grafikkort som finns på Komplett finns på Net-on-Net för samma pris. Vem och ni? Vem pratar om det? Ja. Null Sector has 3 anti-aircraft guns in King's Row. They need to be disabled before we can drop the payload. Ni vill ju ha Gearforce, ska jag säga. Det gör jag. Okej, inte vi har bara en morgon och köper 10 till. We're planning to drop the payload in the courtyard by the clock tower. Yeah. But you need to bring down the air defenses first. Fem och åtta ni. Null Sector is closing on your position. Må jag ge dig här, sa den. Kanske? Vilken? Det är där. 3. 1, någonting. Alltså det beror på. Jag har ingen aning. Alltså Nvidias grafikkort. Vad fan heter det? Är så Andreas, alltså, vissa står kanske... Gigahertz heter det. Gigahertz. Ja, vad är det på svenska? Är det klockfrekvens? Ja, och så. Nej, det står megahertz. Gigahertz. Och var går man in och kollar? Var går man in och kollar vad grafikkortet heter? Jag glömde. Vad är, kolla vad det är, vem som var. Hur mycket ram jag har och allt sånt. Var går man in på inställningar? Jag har glömt. Kontrollpanelen, någonting. Kontrollpanelen, systemsäkert tror jag. Och sen... Ja, systemsäkert sen stupsystem och sånt. Ögon så högerklickar på... Va? System är säkert, vad fan? Ögonklickar på startknappen så väljer du systemen. System. Jo, giga här. Det är processor, ja. Nej, det var processorn. Det var processorn, ja. Jag var till som här. Vad sa du? Det är det högsta. Jag pratar om processor. Nej, men jag pratar om processor. 5 giga här, alltså man kan inte 5 giga här som man avklockar nya i sjön. Men man kan inte jämföra giga här och giga... Alltså det, Andreas. Det är ett olika på arkitektur. Ja. Jag kan inte uttala det. Men det är varför hon har dem där då. Mm. Detecting significant null sector troops headed in your direction. Eradicate
Ja, vet inte. Plus 8. Anslutning 6 plus 8 fin strömkontakt. Vad pratar du om, Andy? Efter, pratar han till. Det var en pin, alltså så här. Anslutning, pin. Fattar du vad jag menar? Hampus, är du säker? Va? Strömkontakt. Pin, strömkontakt. Ja, vem är det? Hur många har jag på mitt? Vad heter det, Julika? Gud, jag sök på Google på vad ditt heter. Sök på... Google? Gå in på det och sök på GTX 980 GB. Så går du in på det och letar upp dit och kollar. Mitt har ju 1618 medan jag ska bevisa ett vanligt 1080 från Nvidia själv har bara 1.8, så det är helt jordklart. I grafikor, you know. Spelar ingen roll, det passar ju ändå. Ja, inget problem. Det är det. Vad är det som gör det? Hallå? Vem är det? Ja. Yeah. Två stycken 8 pins. I mitt. Ja. Då gör vi det andra strix. Asus är gästrig. Kostar 6 och 8 på webbpadden. Ja, jättebra. Andy, kolla för att jag... Bara så vet jag att det kan finnas fler olika på webbpadden. Mm. Andy, där finns 3 olika 10-10 strix på webbpadden, bara så vet jag. Mm. Och alla likadana skillnader är bara klockfrekvenserna. Vilket bullshit. Nej. Ja. Everyone.
Charging up. Prepare to fire. Payload's fully operational. Escort it over to the power station. Hampus. Ja. Kolla länken. Vad är det du skickar? Det.